Ja, hej på igen. Dagen efter Mifes 1-1 mot FK Linköping har bloggen åkt utomlands faktiskt för att se på lite aningens bättre fotboll kanske, om Mife och FKL får ursäkta, men på torsdag om två dagar spelar Vålerenga på Ullevål mot FC Barcelona. Tänkte jag skulle kolla till Zlatan där och om han har för möjligheter att slå sig in i Barsas startelva. Annars så innan jag åkte idag är jag alltså på Karl Johan, kanske ni ser, ni som har varit i Oslo förut, Norges huvudstad, Norges paradgata nummer 1 kanske man ska säga. Jag träffade Andreas Högberg vid den här Kina-restaurangen vid McDonalds idag på lunchen. Fick lite bonusmaterial efter 1-1 derbyt. Majs mittback tyckte väl att det var egentligen chanser åt båda håll. Majs räddade ju på mållinjen och jag kommer ihåg Kristoffer Ridis hade ju några bra chanser. Och även Majs hade ju, han framhöll Alexander Magnusson Glad, Nick och Momo var ju rätt så het. Hade bra chanser så 1-1 var nog ändå rättvist. Andreas Högberg framhöll att det är lite struligt i Mike just nu. Exempel, Cheikh Diallo har två jobb, hade jobbat hela natten innan. Det är klart att han inte kanske kan göra sin bästa match i ett derby då. När han jobbar som tidningsbud tror jag det beror på en ytterligare ett jobb och sen ska man prestera. Det är ju kon 2-fotboll, inte så lätt. Tobias Hedberg fick ta två sprutor för att kunna genomföra matchen. Alvesine Kamara gjorde sin första match och Patrik Gullman fick lite oförberedd gå in i backlinjen och gjorde det bra, men Gustav Hellman blev ju inte spelklar. Nyförvärvet från Udinese där, så det var lite. Ändå hyste Andreas Högberg gott mod. Inför nästa derby mot Kenty borta. Han tyckte att Kenty hade tappat Lukas Åhman nu och någon mer till USA och hade väl egentligen bara Robin Bornehav kvar i laget. Som han sa, Igor Kavkov som har tränat med Mike också, han vände ju inga matcher tyckte Andreas Högberg. Så han trodde nog att Mike skulle ta, då trodde han nog snarare att Vimmerby i så fall skulle vara ett större hot med sina två forwards. Men det lät ju lovande på Andreas Högberg ändå. Trots allt strul som har varit under sommaren här med skador och olika problem med spelartruppen så lät det som vi kan hoppas på en bra höst för Mike. Ja, bloggen har alltså tagit sig till Karl Johan. Här har man gått några gånger. Det är ett trevligt promenadstråk. Lite, rätt så mycket sport står på programmet de här dagarna. På torsdag ska det fixats en inofficiell landskamp. Paul, vi ska spela tennis mot norsk motionsspelare. Sen blir det väl att kolla och kanske på TV på någon pub imorgon, AIK Rosenborg, Champions League-kvalet. Jag vet inte vilka Osloborna, om Osloborna håller på Rosenborg eller inte, men jag skulle du tippa att de håller på Rosenborg i den matchen, Osloborna. Jag pratar med min bror här som går bredvid. Det blir spännande, men AIK är klar underdog, så det vore en, även om man kanske inte, AIK är det största favoritlaget, så kanske man för svensk fotbolls bästa kanske man önskar att AIK kan vinna den matchen. Sen på Ullevål då, så är ju, jag tror att det är utsålt. Vålerenga spelar uppvisningsmatch med FC Barcelona. FC Barcelona ska ut på någon världsturné och spela viktiga träningsmatcher nu innan. Får vi se hur det blir med Zlatan. Han är ju ryktenas man. Ska gå en bit till på Karl Johan här. Nu börjar jag gått från järnvägsstationen. Sen kommer vi upp. Nu börjar plana ut. Man ser det är lite motljus här, men nu kommer man ut för de fina bitarna när man ser slottet rakt fram. Och Stortinget snart i.
Med den solen i ögonen så lämnar vi för den här lilla smårapporten. Vi återkommer från Oslo här vidare under veckan. Okej, hej!